Dag 374. Idag kommer det mycket nyheter från öst. Efter att ryssarna lyckats få till ett betydande genombrott på den norra flanken kom det extremt nära att etablera kontroll över byn som bevakar den enda återstående vägen ut ur Bachmut. Ukrainarna såg att situationen började förvärras snabbt, förstärkte omedelbart flankerna, säkrade framgångsrikt reträttvägen och beordrade slutligen alla soldater att lämna staden. Förra gången berättade jag för er att ryska styrkor hade koncentrerat sina ansträngningar på att ta byn Chromove för att etablera fullständig eldgivningskontroll över fältet och effektivt stänga fickan runt staden. Jag berättade också att ukrainarna kraftigt förstärkte norra flanken i ett försök att stoppa ryska framryckningar. De färskaste rapporterna tyder på att ukrainarna lyckades uppnå sitt mål eftersom att ryska källor idag rapporterade att ukrainarna fortsätter att försvara Chromove, vilket säkrar rörelsen in och ut ur staden. Detta är oerhört viktigt eftersom ukrainarna slutligen har börjat dra sig tillbaka från Bachmut. Igår rapporterade en ukrainsk befälhavare att hans enhet fick order om att omedelbart dra sig tillbaka från Bachmut och flytta in i en ny stridszon. Samtidigt visade geolokaliserade bilder att ukrainska trupper hade förstört två kritiska broar i Bachmutområdet. En i nordöstra Bachmut och en väster om Bachmut. The Institute for the Study of War kommenterade situationen och drog slutsatsen att ukrainarna snabbt satte villkoren för en kontrollerad reträtt från delar av Bachmut. I detta ögonblick har Ukraina slutfört det första steget av reträtten genom att helt lämna flodens östra strand. Detta stämmer med andra rapporter, som att ryssarna till slut gick in i slakteriet och avancerade mot den centrala delen av staden, precis där bron ligger. Den förebyggande sprängningen av denna bro är sannolikt en indikator på att ukrainska trupper försöker hämma ryska rörelser i östra Bachmut, särskilt av motoriserade element. Ukraina tar också sakta ett steg tillbaka från den södra delen av staden för att undvika att bli anfallna från flanken och för att det dessutom finns mer tillförlitliga positioner bakom dem i höghusen. Och eftersom det är på väg att dra sig tillbaka finns det ingen anledning att slåss för varje kvarter. Ryssarna å sin sida fortsatte att trycka på från söder, men med mycket begränsad framgång. Dåliga väderförhållanden tillåter dem inte att vara rörliga och aggressiva, särskilt som de attackerar direkt från fälten. Det är därför de är mer fokuserade på att attackera förorterna till Bachmut. Huvudmålet, att ta sig till korsningen, återstår, liksom att etablera eldgivningskontroll över åkrarna samt stänga fickan runt stan från söder. Under de senaste veckorna lyckades de avancera cirka 300 meter från skogen mot korsningen och just nu är det cirka 400 meter kvar, så det är osannolikt att de kommer lyckas med detta i tid. Dåliga väderförhållanden har också en inverkan på det ukrainska tillbakadragandet. Eftersom du måste korsa fälten i låglandet är marken där genomdränkt. Det är extremt svårt att använda vanliga bilar eftersom det enkelt kan ske att bilen glider på leran som på is och därmed lätt fastna vid sidan av vägen. Terrängbilar och särskilt infanteristridsfordon klarar det mycket bättre, men många soldater korsar helt sonika fälten till fots. Nya videor dyker kontinuerligt upp som visar fler och fler ukrainska soldater utanför Bachmut. En av videorna visade att jägare från Bachmut hade skickats till de bakre positionerna som Konstantinivka. Sammantaget är slaget om Bachmut nästan över, och det ukrainska överkommandot tillät inte att situationen förvärrades till en punkt utan återvändo. Det ser ut som att alla ukrainska soldater gradvis kommer att dra sig tillbaka från staden och ryssarna kommer inte att ta ukrainska soldater till fånga, något vissa källor tidigare förutspått. Och Bachmut är inte det sista hindret på ryssarnas väg, så det är mycket bättre att spara på trupper och organisera defensiva positioner längs Chasivjars höjder, vilket är precis vad ukrainska befälhavare gör just nu. Vi hörs i nästa rapport.